Vi kan ta det en sista gång bara. En söt lite för ung kille som man ändå vill ha. Men frågan är också då, söt lite för ung i frågan, för vi pratade också när ni var med i programmet då, att Josefin har ju lite av en crush på en av jurymedlemmarna. Det är inte Nicky, det är inte Fredrik, utan Quincy. Vad har hänt sen dess då? Nej, men det händer ju grejer alltså. Är det så? Ja. Har ni sett? Absolut. Nej, men det är lite, vi håller det lite så här privat. Det blir så mycket... Det är så inte sett. Nej, men jag måste... Keep it low, så att säga. Okay, ja. Nej, vi ska prata mer lite senare också i Idol Extra efter utrustningsprogrammet. När vi vet vem vi har som vinnare ikväll så kommer vi prata mycket mer med er två. Då ska vi analysera den här kvällen. Ja. Vi fick ju höra Rebeccas version av vinnarlåten nu. Mm. Och vad tror du, Daniel, vad att vi kommer få höra och se när Liam tar? Men det blir väl något mer R&B åt det hållet, vilket jag älskar. Jag tycker det är så bra. Rebecca är inte riktigt min typ av artist, även om hon är väldigt duktig. Hon är fantastisk. Jag är glad hon är. Men inte min typ av artist. Nej. Det är två olika saker. Oh. Ja, jag skulle nog vilja säga tvärtom. Rebecca är verkligen min typ av artist och Liam är inte riktigt det. Men det är ändå härligt med Liam att han tar för sig så mycket nu. I början var han lite blyg, men nu tar han för sig och kanske slänger han in en liten rap också, kan man hoppas. Det var så härligt när vi fick se inslaget när han berättade att tidigare så vågade han inte prata med folk. Han var osocial, han höll sig bara för sig själv, vågade inte ens sjunga för sin familj. Och nu står han här och sjunger inför fullsatt Globen inför alla er som tittar. Det är ju jättemånga som tittar förstås. Det måste vara fantastisk upplevelse oavsett om man vinner eller inte. Nu vet jag att båda vill ju verkligen, verkligen vinna. Alltså, man vill ju inte komma tvåa. Nej. Nej. Fast man vet ju att tvåorna, det är alltid de som det går bäst för sen i framtiden. Nej, så att... men nu är det, nu i år är det här kommer bli succé. Ja, men jag vet ju vad som kommer hända. Liam vinner, Rebecca kommer tvåa. Rebecca kommer springa ifatt Liam och gå förbi honom och bli stjärnan sen. Gud, du tog orden och så spar ur munnen på mig. Vi tar det klippet och så spar vi det, så kör vi om ett år och kollar om det stämmer eller inte. Ja, men jag tror också det faktiskt. Jag tror exakt så. Men jag tror att Liam också kommer kämpa på, så att säga. Och vad säger ni om stämningen här inne då? Ja, men det är underbart. Jag älskar alla mobiltelefonljus. Det enda jag tänkte på är när kommer det dimmer på de där? För det är lite skarpt. Det är inte som på vår tid, du vet, tändare. Men det är det, man känner sig så gammal. Till och med jag som är 25 år känner mig så gammal. Men så engagerade barn älskar dem. Men visst är det fint? Det är så fint. Men det är faktiskt otroligt. Det är så härligt med så här folkfest. Det är lite som Melodifestivalen och julafton. Apropå engagemang så pratade jag tidigare. Faro pratade med Martin som vann förra året och han sa att han gick på sån adrenalinkick när han var med i finalen. Så han bara garvade mellan uppträdanden. Och pratade jag sen så sa vi att Rebecca, när hon har uppträtt, hon bara springer där bakom scenen. Och det gjorde hon nu också, efter hon sjöng nu. Hon springer, det går som inte att ta fatt henne. Hon bara drar. Jag vet inte vad hon ska, hon bara kutar. Ja, Rebecca vill det här så mycket mer, tror jag också, än Liam. Hon pratar om är det att inte hon... därför man unnar Rebecca lite mer att vinna? Absolut. Ja, men jag vill ju att hon ska vinna. Ja. Även om jag tycker Liam är bättre artistmässigt. Eller musikmässigt, inte artistmässigt. Hon är en stjärna. Ja, och dessutom ska man ju springa runt på scenen. Man ska äga scenen. Man får ju inte vara försiktig och vara orolig för att ramla liksom. Utan man ska ju bara... Och vi ser ju bilder här samtidigt på när Rebecca framförde vinnarlåten. Och hon tog ju verkligen in hela scenen och hela Globen. Känns ju enormt självsäker och trygg. Man är inte nervös när hon står på scenen överhuvudtaget. Det tycker jag är härligt. Det är ni som bestämmer vem som ska vinna det här ikväll. Vem ska vinna Idol 2016? Och förresten, vilken nyhet Per bjussade på att det blir Idol 2017 också. Att det är klart redan nu. Det är ju en härlig bestämning. Om jag får vara med om det här. Ska du söka då? Jag kommer söka. Ja. Vad lycka till. Tack. Vad skulle du